Ja. Inte skjut på! Farbror, vi måste fråga efter korvbröd. Ja, vi får köpa det då. Då får vi be pappa att han kan köpa lite bröd då. Go away, go away, go away. No, no, no. No, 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 no. No, I don't have bread. Du får visa att handen är tom då. Men handen är inte tom, han säger att den inte är tom. Jag har nog bränd den. Ja, jag såg inte ens den. Janne. Vad fin du blev, Isselin. Vad fin. Ja, jättefin.